Kära tittare och lyssnare, KHKaren här tillbaka och nu i den nyinvigda VIP-lunchen. Och det ser ut att vara nöjda människor som står här. Är det så? Ja! Härligt att höra. Och vi vinner dessutom matchen. Och då kan vi bara säga en sak. You never walk alone. För det är vi som är KHK!